Det beror på vilken matte du läser, så har du dem som ni ser där. 4109, 4104, 5109, 5111. Okej. Som ni ser här är bestäm arean av husgaven. Som är viktigt är att många av mina elever förstår inte gaven. Kanske man kan säga också fasaden. Okay. Det här är på sidan av ett hus om man säger så. Så det här är sammansatta. Det här är aria 1 och aria 2. Nej, aria 2. Så arian, alltså gavens, är aria 1 och därmed aria 2. Och aria 1 är, ska jag räkna här, aria 1 är lika med basen multiplicerar med höjden dividerar med 2. Och basen är de är lika långa. Så det är 8,2 multiplicerar med höjden den här gången. Hela den här huset här 7,8. Men den här gula figuren är 3,7. Det vill säga den här måste vara 7,8. Så det är med 3,7 som är 4,1 dividerar med 2. Så får vi 4,1 multiplicerar med 4,1. Om vi dividerar den här. Okej. Så får vi 4,1 i kvadrat blev det istället 16,81 i kvadratmeter. Och sen har vi A2. Då har vi 8,2 multiplicerar med 3,7. 4,1. Ja, precis. Då har vi 8,2 multiplicerar med 3,7. Då har vi 30,34 kvadratmeter. Så arean 16,81. Och därmed 30,34. Så får vi. Och därmed 16,81. Får vi 47,15 kvadratmeter.